Jonsson som kan lyfta in den här bollen. Mycket Djurgården i straffområdet. Här kommer Sam Jonsson! Räddningen är kanonbra av Henrik Gustafsson. Och det är matchens stora, stora möjlighet. Men Jesper Karlsson, och då är det en overklig räddning! Det är bara Andreas Isaksson som kan rädda den bollen. För det är ju mål. Det är ju öppet mål. Hur i hela världen kan han rädda den? Det måste vara årets räddning. Den finns inte, den är omöjlig. Och Joel Nielsen. Öppet på högerkanten, Salomonsson. Så kan stå den här på ett, det gör det också. Öppet! På bortre för Hussein. Är bollen inne? Oj, gumman dömer direkt hörna. Svårt att säga, Andersson är på den. Är hela bollen inne? Men det är ju en rysare. Björdahl igen som lägger ut en fin boll här. Och titta på det här inspelet. Emil Salomonsson helt perfekt förbi Tom Pettersson skruvad. Och så kommer avslutningen. Ja, han ser ut som han hinner innan. Junior släpper. Här är Hamad. Och öppet för Svensson! Men titta på storia det går! Bakåt efter Juniors passning in till Hamad. Och så har vi det snett inåt bakåt. Och det är helt öppet mål. Men vilken räddning. Ja, vilken chans för Svensson. Och med Batanero och så Linus Hallenius. Hallenius, Peter Wilson, och det är inte mål. Det är inte mål. Kalle Johansson hinner upp den. Han har med sig fart in. När han ska fånga bollen är han på väg att glida in över egen linje, men reder ut det. Vilken möjlighet och vilken räddning. Dubbelräddning till och med. Ja, första gången Sundsvall faktiskt skapar något. Varit på spelhumör. Sandberg, lågt slagen. Och här in i mitten. Så nära ett Hammarby-mål igen. Det är Marco Johansson. Ah, Knudsen som inte riktigt kommer åt den där bollen. Det är en jätteräddning. Det är en jätteräddning. Den där plocken är självaste Henrik Lundqvist, Robin Lehner, Markström. Vilka som helst i NHL avundsjuka på. Men är det Djurgården som går mest efter sin seger? Eller är det Mjällby? Här är Asoro. Och skottet! Och situationen! Och räddningen från Eriksson! Det är fullständigt sensationell! Det är en makalös räddning! Det ska inte gå och ta den där bollen! Men Carl-Johan Eriksson gör det! Det är årets sjukaste räddning i Allsvenskan! Ja, fin passningen till Bengtsson. Bengtsson skjuter via Wahlqvist. Och bollen hit till Olle Larsen. Kan få träffa andra gången. Det kan han! Och bollen till Jeremy! För vilken räddning av Oskar Jönsson! Wow! Wow! Viktor Karlsson slår den här hörnan. Oh. Oj, titta vilket läge det blev! Och vilken räddning han gör nu från Dovin. Grym räddning alltså. Det är otroligt spänst han har när han skjuter ifrån där. Niklas Dahlström är det som når högst med huvudet. Se så ensam Dahlström får stå också. Ut och skruva hörna, Viktor Karlsson. Dahlström helt ensam. Lirka fram den, titta här då! Det är nära att Anders Christiansen får komma igenom. Och Kese Tillin! Och vilken räddning av Castici! Och så har han det på returen! Ja, men snacka om att kliva upp utav Magim Krasnici i det läget när självaste skyttekungen Kese Tillin kommer upp. Den är brutal, Tommy. Att orka hålla emot med handleden. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Wasteman, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.